Femton 42 eller fjorton 61 och fjorton 59. Vad kostar ett års räkning för en person som röker ett halvt paket cigarett om dagen om ett paket cigaretter kostar 39 kronor? Ett halvt paket. Så har vi A. Så har vi 39 dividerat med 2. Multiplicerar med om dagen 365, säger vi. Så har vi parentes först. 39 dividerat med 2. Multiplicerar med 365. Det skulle kosta 7117,50 kronor. Oj, vad dyrt. Och B, så har vi, det skulle kosta 49 kronor. Multiplicerar med 365. Ni som röker, tänk på den här nu. 49 dividerat med 2. Multiplicerar med 365. Oj, en hel biljett och många mycket till. 8942,50 om man gillar resa. Och C, 59. Det är bara den här halvpaket. Tänk om det är en hel paket då. Det måste vara dubbelt så mycket. 59 dividerar med 2. Multiplicerar med 365. Det ska vara 10 767,50 kronor.